Hej allesammans, Global FPS här och idag så ska vi köra Black Ops 3. Som ni kanske vet så har alla fått, vänta vi ska se, här, de där boxningshandskarna. Och idag hade jag tänkt att vi skulle köra med dem och se hur det går. Så, det är bara att gå hit och sen Prizefighter. Kan man sätta på camo? Jo, Dark Matter har jag och sen, ja det där. Ja, jag sätter på det där. Det där såg coolt ut. Okej, för vad ska man använda då? Jag kommer att använda två stycken. Concussion Grenade. Kommer använda Ghost. Jag kommer köra med Hardwired och Blast Suppressor. Sen kommer jag sätta på där. Sen kommer jag köra med antingen tracker eller cold. Nej, jag kör cold blood. Sätter vi på ytterligare en. Nej, det gör vi faktiskt inte. Vi tar en combat axe. Och sen. Ja, tror att vi kör så här. Tyvärr så kan vi inte använda 10 utav 10 som ni ser, men 9 utav 10 åtminstone. Och som specialist kommer jag köra med Active Camo. Kommer jag bara använda. Nej, jag kör den här vanliga. Med Bones-hjälmen. Okay, game mode. Kan vi börja med att testa TDM. Varför inte? Oj, det var inte så bra att vi joinade match här. Oh, den här banan har inte jag kört så mycket. Eller jag tror att det är första gången. Jag har nämligen inte kört Black Ops 3 sen typ, jag vet inte. Så jag har inte kört de nya då, eller vad man ska säga. Dels är tre banor då. Så vi får se hur det här går. Förhoppningsvis så får jag mer kills än vad jag dör. Men man vet ju aldrig. Okej. Så, var är den då? Där. Wow, varför har inte Camo laddat? Konstigt. Det här ser jättekonstigt ut. What? Okej, första killen. Åh, nej. Var de seriösa? Det här är jättekonstigt. Kolla på handskarna. Det verkar som om de inte har laddat upp eller något. Just nu? What? Den där ser nice ut. Sådär. 3-2. Jag hoppas att ni inte störs för mycket av knapparna. Eller ni hör kanske. Ah. Ni kanske hör när jag håller på att trycka på mina knappar, men jag försöker verkligen att det inte ska låta. Jag måste nästan köpa en ny mic. Det ska funka. Nu ska vi se om jag kan få ut den så att den studsar lite där. Oj då, det där var fel. 4-4 går i alla fall. Okej, assist. Nu då. Nej. Dum jag. Snart har jag min aktiv kammo i alla fall. Nej. En till. Ah, där kom det väldigt många.
Nu ska vi se. Jag tror att det var någon här. Nej, ja. Okej, där vann vi i alla fall. Pushmatchen gick ju inte jättebra, men inte jättedåligt ändå. Så vi får se. Oj då. Nu är jag med från början i alla fall, när matchen startar, så nu kommer jag ändå få mer kills. Okej, okay. Ja, jag kom i topp 3 ändå. För att ha joinat när det var typ där. Jag vet inte, 65 poäng. Jag kollade inte direkt. Och förresten, glöm inte att likea videon och prenumerera. Eller kommentera eller göra alla tre. För, ja. Så, nu ska vi se om vi ska köra ett till game då. Ska försöka att få varje video till ungefär 15-20 minuter ungefär. Vi säger 15-25 minuter varje video. Om ni vill att jag ska ladda upp något annat, så kommentera det också, om vilket spel. De spelen jag har just nu, jag kan ju köra lite Overwatch, jag kan köra Elder Scrolls Online. Jag har lagt upp en video på Battlefield 1 redan. Beta då. Fast jag kommer nog lägga upp flera. Vad är mer för spel? Jag vill inte direkt gå ut från den här menyn. Overwatch, Elder Scrolls, Black Ops. Det var väl typ dom. Eller vänta, jag ursäkta mig, jag kollar. Och typ GTA, Dying Light, Fallout. Så. Kommentera gärna om ni vill att jag ska spela något annat också. Så jag gör det. Och ja. Glöm inte, ni kan ju också subscriba till min kompis Panox, eller Panox FFS. Så jag kommer, ja, jag kommer länka länka hans kanal i beskrivningen. Så gå gärna och prenumerera på honom också. För vi brukar lägga upp lite Elder Scrolls tillsammans. Typ, ja. När vi bara levlar eller gör lite allt möjligt helt enkelt. Quest och allt. Men nu ska vi se om jag kan få lite mer kills den här gången. Fast de är väldigt få i deras lag. Och det är lite synd. Oj, det kanske inte var så bra att kasta ut alla frags på direkten, men oj, vad ska man göra? Just jag kör aktiv kammo. Eller aktiv. Det här var en hel miss. Jaha, nu har vi bytt spån igen. Det var inte så kul. Nej, det där var inte så bra. Så kastar vi en concussion grenade. Nej. Nej, det där var nära. Jag skulle bara in i huset och sen flanka honom. Det misslyckades jag med. Men, åh. Det börjar ju inte jättebra direkt om vi säger så. Va? Hur prickar jag inte den där? Okej, nu får jag köra lite mer sneaky och så här flanka och sånt. Ska försöka. Ja, vi får se hur det här går. Upp i huset här då. Precis när jag vänder mig om, då är det en kille som kommer att skjuta mig. Det brukar alltid vara så. Easy. Haha. Nej. Oj. Vad dum jag var. Jag såg inte ens han. Haha. Det
Där var mitt fel verkligen. Ja. Då borde komma en snubbe här någonstans. Ah, ja, här är han. Wow, missade han honom? Så var det. Sådär. Varför kör alla med, vad heter den, Dingo? Verkar jättebra. Kanske lite för OP. Jaha, han sitter och kampar där uppe i huset. Jag kanske kan få en across the map kanske, eller? Nej, jag suger verkligen med combat axe. Okej, nu kommer jag sitta och kampa här. Oj. Jag kan inte se att den här killen som körde Seraph kommer ta ganska många. Nej. 8-11, det här ser inte väldigt bra ut. Det där var en firebreak, va? Ja, där. Annan. Eller är det två stycken i deras lag som kör med boxningshandskar, eller tog de bara upp dem? Jag börjar bli osäker. Många. Jag vet inte. Det brukar ju vara bäst att typ köra med såna här vapen på Nuketown för att den är så liten. Fast jag föredrar större banor när jag kör. Jag vet inte. Man kan ju komma på mer streaks, känns det så. För nu kommer jag knappt i närheten av dem innan jag dör. Kanske måste köra lite mer sneaky. Eller? Vi får se. Borde inte hoppat upp. Oh, vad var det där? Kom igen. Aha. Det där var absolut inte tur. Okej. Ska försöka få ett i KD åtminstone. Så jag sätter mig här. Oj, här uppe. Kan man? Nej. Jag trodde att man kunde göra det. Vi förlorar faktiskt, och det är inte jättebra. Hej. Här borta är det faktiskt ganska många. Oh, stun grenade. Nej, concussion heter de i det här spelet. Jag ska försöka kasta stunden där. Ah, vad många klunor. Jag vet att det bara var tre, men det kändes som det var fler. Vi kanske vinner här nu. Hoppas det, men vi får se. Åh nej, varför såg inte jag honom? Kom igen nu då. Kom igen. Låt oss vinna. Enkelt till. Kom igen, please. Nej. Det kan ha varit mitt fel att vi förlorar, men... ja. Nej. Så.
snubben. Soldier 718. Det var inte jättebra. Men han var ju bara level 43 så. Jag vill ju helst få 1 KD minst. Fast, ja, vi får se. Men det här är nog slutet av videon, skulle jag säga. Alltså, jag kommer lägga upp väldigt många idag, för nu har jag mycket tid. Jag kommer lägga upp, ja, jag vet inte hur många. Vi får se. Vänta. Sådär. Nu röd videon är ungefär lite över 20. Så, det är väl ett bra tillfälle att avsluta på, antar jag. Varför är min? Ja, där. Ja, tack för att ni kollade på videon. Och vi ses i nästa. Glöm inte att like och subscriba. Hejdå.